kan få högre uppfart. Bra passning framåt, direkt läge för 1-0 kanske. Ja, det är det. Det är ju 1-0 Kalle Lempinen. Vi har inte ens spelat 20 sekunder. När Västeråsförsvaret har bly i fötterna. Vad är det som händer? Nyberg skickar in lite på chans och det blir lyckosamt. För det är 2-0 AIK. Det är 2-0 AIK och William Arvidsson håller sig framför målet. Vilken säsong han har, William Arvidsson. Höger, första. Kommer här. Och skottet kommer långt bak till slut. Och den går faktiskt in i nät. Och visst är det så att det är Joel Engström som avslutar. Vem annars? Han fortsätter att göra mål. Och Västerås har kontakt i den här matchen igen. Och det som blev en misslyckad hörna resulterar alltså. Där kommer 3-1 för AIK. Det kom lite slumpartat, men det jublas. Det jublas. Det är Dusojev. Arvidsson hoppar upp i famnen på Dusojev. Och han är så glad, Arvidsson. Han är så glad när AIK gör 3-1. Han är som ett litet barn på julafton som får hårda paket. Ja, Dusojev skickar in och... Ja, här för Daniel Johansson. Det är reducerat. Daniel Johansson i den 56:e matchminuten. Inga som helst problem att överlista. Andreas Bergvall i hemmamålet och 3-2 alltså här i Göbängen. Ja. Västerås, de blir man inte av med i första taget. Det kunde lika väl varit en utvisning faktiskt i första läget med AIKs damer historiskt sett. Här då för här laget, den högerhörna, skottet som Kjellson släpper retur på. Då är det Johan Willes, lagkaptenen, som brålar ut sin glädje. Och han kliver fram när det verkligen behövs i matchminut 63 och stöter in den där returen i den 63:e matchminuten. AIK 4, Västerås 2. Han ser ju nästan gladare ut än Arvidsson här. Titta här på Willes. Och här kommer Västerås på nytt. Det är reducerat igen! Det är reducerat igen och det är Daniel Johansson som fortsätter att leverera. Och det är 4-3 och lagen skiljs åt. Ja, matchminut 65. Daniel Johansson här är tvåmålsskytt. Nyberg föser in den där. Halvträff som ändå går in. Ja, det där var en klassisk strumprullare som letas in. Och Erik Pettersson är målskytt även i den här matchen. 5-3 för AIK. Ja, flit ska man ha när man är duktig också. Han garvar lite där också, Pettersson. Dusojev med drömläge och då är det mål! Det är 6-3 AIK. Vilken fullträff ifrån Allan Dusojev i matchminut 73. AIK gör ett litet minirik här. Då har vi nog en timeout att vänta ifrån bortalaget Västerås. Smack säger det bara. Rätt upp i nättaket och ja, timeouten kommer ifrån Västerås. 6-3.